Nummer 11, linjen 2x plus AI, jag med 20 är lika med 0 är vinkelrät mot en linje genom punkterna eh, bestämt talet A. Så om linjen är 2x, adderar den med AI, jag med 20 är lika med 0. Jag vill omvandla den till K-form så att jag vill ha K värde för den första ekvationen. Så om jag, jag subtraherar den med 2x adderar den med 20 så har jag negativ 2x och positiv 20 på andra sidan med. Då har jag a multiplicerat med y är lika med negativ 2x adderar med 20. Om vi adderar det med a, addividerar med a och sen dividerar med a här har vi y är lika med negativ 2a dividerat med ax. 20 dividerat med a. Den som är viktig är vår ka är k1 är lika med negativ 2 dividerat med a. Och K2 kan vi räkna genom att använda de två punkter som finns där. Så om vi har 5 minus 2, alltså k är lika med i 2 minus i 1 om att ni ska påminna er. Exakt. Så 5 minus 2. Jag började med 5 då, så vi ska börja med 1 minus negativt 3. Så har vi 3 dividerat med 4. Så vår K2 är 3 fjärdedelar så K1 multiplicerar med K2 enligt vinkelrätts eh, eh, egenskapen då att de deras K1 multiplicerar med K2 är lika med negativ 1. K1 är negativ 2. vidare med A. Och sedan K2 är 3 fjärdedelar är lika med negativ 1. Så om jag multiplicerar allt den här med negativ 4a, det går bra också med 4a. Eh, det är också okej okay med negativ, positiv 4a, men jag vill bli av med uh, den här negativ 1 där. Så att jag har negativ och negativ så har jag positiv 4a. Och varför just 4, uh, 4a? Därför jag har nämnaren som är a och 4. Så jag vill bli av med dem också. Så att jag har positiv 4A som jag har sagt där och vi har positiv 6. Så dividerar vi med 4, dividerar med 4, så har vi A är lika med 3,5 eller 1,5.